För att kunna bedöma den här fantastiska maten som tillagas idag så behövs det en mängd människor som jobbar i juryn. Och nu är det dags att presentera dem. Och vi börjar då med... Vi börjar då med att få in hedersjuryn. Först ut Fredrik Eriksson, årets kock 1987. Hans kungliga höghet, prins Carl Philip. Henri de Sauvage, à la food. Anders Kjellström, Lantbrukarnas Riksförbund. Filip Fastén, årets kock 2014. Fisk- och skaldjursjuryn. Henrik Nordström, Lux Dag för Dag, Stockholm. Leif Mannerström, Kometen, Göteborg. Ja, Stefan Karlsson, årets kock 1995, SK Mat och Människor, Göteborg. Håkan Törnström, Törnström Kök, Göteborg. Emma Bengtsson, Aquavit, New York. Marcus Aujalay, årets kock 2014. Paul Svensson, Fotografiska Stockholm. Niklas Ekstedt, Ekstedt, Stockholm. Jonas Lundgren, restaurang Jolos, Stockholm. Daniel Berlin Krog i Skåne. Sen har vi Lammjuryn. Stefano Catenacci, hovtraktör, Operakällaren, Stockholm. Magnus Ek, Waxen Krog och Slip, Stockholm. Mattias Dahlgren, Stockholm. Melker Andersson, Grupp F12, Stockholm. Karin Fransson, Hotell Borgholm, Borgholm. Björn Fransén, Restaurang Fransén, Stockholm. Sajan Isaksson, Esperanto, Stockholm. Magnus Nilsson, Färviken, Järpen. Tommy Myllymäki, årets kock 2007. Restaurang Sjön, Jönköping. Och sen så har vi vår metodjury. Och de jobbar intensivt vid köken just nu och... Så vi kanske kan få någon liten vinkning av dem där borta. Det är Malin Söderström, Kulturrestaurang i Stockholm. Jonas Dahlbom, årets kock 1996, Dahlbom på torget i Åre. Och Kajsa Johansson, Kajsas kök, Uppsala. Där har ni hela juryn. Det är 27 personer som kommer att bedöma maten idag. Olika bedömningskriterier. Vi har i de stora lammjuryn och fiskjuryn och hedersjuryn bedöms 40 poäng på smak, 20 poäng på utseende. Metodjuryn som jobbar framför köken dömer 30 poäng max per person. Och vår eminenta jury som sitter här nere, de har ju ett digert arbete framför sig. Och de kommer ju smaka igenom rätterna och ge då sina poäng som sen kommer sammanräknas. Och så kommer vi få en årets kock 2015.